har jag och Afrin kommit hem till Claes-Göran, som ni säkert känner från många träffar. Han kommer alltid upp med kameran och ber och tar fina bilder till oss i klubben. Men han har ju också lite roliga bilar hemma, så vi ska kolla på dem. Ja, det här är en Jaguar E-Type som ni vet, och den är från 1970. Det är också den sista som såldes i Sverige, för att det året såldes den här och så en öppen E-Type. En OTS som det heter på nysvenska, det vill säga en cabriolet. Det är den här, har jag nu haft i evigheter. Egentligen började mitt E-Type-intresse med att jag utanför Bonnierhuset såg en vit Old English White kamera, eller bil som tillhörde konstnären Yrjö Edelman. Och jag tyckte att jag hade aldrig sett en vackrare bil, så jag tänkte att det vore kul att ha en sån där. Och det var väl 69 på våren, om jag minns rätt. Och jag letade efter en E-Type. Jag hittade en begagnad ljusblå 2+2 automat som jag köpte och körde som en vilde ett år eller vad det nu var. Så jag bytte till den här som jag hade som bruksbil till 78. Och sen köpte jag då, det året köpte jag en begagnad XC12, 74 års modell, och hade och körde länge med och som vardagsbil. Och den här körde jag bara ibland med, och 1999 till 2001 renoverades den här, gjorde Roland Nord, och allting utom motorn, bakvagn, kaross, allting, det är en ny huv till exempel, och så vidare, så den renoverades då. Och sen dess har jag kanske kört 500 mil möjligen. Det finns, jag har ju haft den här ute och kört med den en gång, och det jag och en reporter som heter Pekka Gustafsson ut till först Västtyskland som det hette då, Österrike, Tjeckoslovakien och till Polen. Och det gick bra tills vi kom till Tatrabergen. Det var oktober, för det började snöa, tung snö. Så den där vindrutetorkaren som sitter på passagerarsidan åkte först av, så åkte den i mitten av. Men som tur var satt den där jag satt och körde på förarsidan, den hängde kvar. Ja, och då kom vi fram till Warszawa äntligen, efter många om och men. Och då, när vi kom dit, hände det att först kom en man rusande med en hink och ville tvätta bilen. Och vi tänkte, ja stackare, på den tiden, de hade det inte så kul. Så visst gör det, sa vi. Och han visade sig att vattnet var ju smutsigare i hinken än bilen var, så den blev bara värre. Men han ville ha 35 svenska kronor för det. Det var dyrare än att tvätta bilen hemma. Men han hade en tillgång. Han visste vart vi kunde åka för att kunna få det där lagat. Han sa, runt om hörnet här finns det en verkstad. I samma veva kom mannen som ägde hans spann, den här vattenspannen han hade, och sa att han hade stulit den på macken mitt emot, så att han blev jagad därifrån. Så han avlägsnade sig snabbt, och vi åkte sen till den här verkstaden, och där höll de på en hel dag och gjorde två stycken såna här, vad ska man kalla det, nitar som höll fast den där. De tillverkade dem under en hel dag till det facila priset av 7 svenska kronor. Sen kunde vi köra vidare. Det var bara ett litet aber. Det fanns bara 78 oktan i bensin. Så att det vore väl att ta i och säga att den gick fint på vägen hem. Ja. Tills jag nådde Trelleborg och böjde mig fram och kysste marken. Alla bildet talat. Äntligen när jag lämnade kommunistområdet. Som inte var, folk var trevliga, men inte systemet. Och det fanns ju ingenting av värde där, och framförallt ingen bensin ordentligt. Då kom jag hem med den där, och då var jag glad för det. En annan sån där roliga resa med den, det kan ha varit 75, kanske 7. Jag var på Storlien en vinterdag och fotograferade kungafamiljen, och det var en söndag, jag skulle åka hem med alla filmer, för det här var ju den analoga tiden där man måste hem med allting till tidningen. Och när jag nådde Åre, då var det bara 60 mil kvar ungefär, drygt 70 kanske. Men då la hel- och halvljuset av. Så jag körde hem till Stockholm med ljustutan. Och jag kan försäkra att
Det var inte så uppskattat av mötande trafikanter att köra på helljus och sen släcka där man hade 10 meter kvar. Ja. För de såg ingenting och jag såg heller ingenting, men det kanske de brydde sig mindre om. Så jag körde då på måfå och sen tände den där igen. Och jag kan tänka mig att de med viss rätt tyckte att de hade mött en idiot. Men vad skulle jag göra? Det var ett enda sättet att ta sig hem den gången. Det var en sån liten affär, resa. En annan gång körde jag också i norra Sverige på vintern. Det började snöa. Jag skulle till släkt på julen. Och det blev allt mer snö. Och plötsligt var bilen som en plog. Men det blev så mycket att den stannade. Jag blev stående på vägen. Dessbättre bara 300 meter från där de bodde. Men den har så bra dragförmåga eftersom det stora hjul och den inte är så tung. Så med vinterdäck tog den sig alltså fram och fungerade nästan som en väghyvel eller snöplog. Men det har jag märkt inte med E-Track, men jag har vinterkört en XJ6 serie 275. Och den tar sig fram. Ja. Jag har dratt loss vänner i moderna bilar. Ja. Och kastat i diket har jag dratt loss med den här gamla Jaguaren. Ja. Och den bara, och detsamma, ja. De också bara ploga sig fram. Ja, de gör det. Det här har varit en bra arbetshäst. Verkligen bra. Få saker har gått sönder. Förbrukningsartiklar egentligen. Det finns ju en andra modell. Jag skulle kunna säga någonting annat om. Men jag ska inte göra det. Nej. Men du har tagit dig hem. Ja, den har varit en utmärkt arbetshäst. Får du öppna och titta? Ja, det, visst får du det. Men det är ingenting att se därför jag håller på och grejer med den. Och det finns ingen belysning. Men det är kul att titta lite. Ja, där, jag ska byta konsolen. Det är det mest doften man vill ha. Ja. Jag har tagit ur den där konsolen. Den ska göras i ordning. Ja. Och ja, så är det. Så det är väl en trogen vän som ja, är en vän för livet. Han heter Lillmurre och den är ju så att jag den hade ju den här först och det hette den bara Murre. Men när jag köpte XJ12 så blev det Stormurre och Lillmurre. Det här är Lillmurre, det vet alla som känner mig. Där är han föremål för undersökning. Ska jag berätta att jag kan ingenting om att laga bilar och sånt där. Vi har snälla vänner och andra kunniga personer. Och just nu har Göte Hellström som är ett under av mekaniskt kunnande. Hjälper mig med att har tagit bort bensinpumpen. Och den ska nu, när den kommer, den är beställd, ska den bytas ut. Och då ska väl allting fungera som vanligt igen. Ja. Men du har ju en till där bara. Mak2:an, Julia. Julia är en... Det här den enda... Det måste jag peka på någonting. Titta, jag kan lite grann. Jag har börjat slipa av där för att det flagnar av. Jag har klarat av att slipa bort det där. Så jag ska ta loss hjulet och sen ska jag måla det i vinter. Men där går gränsen. För jag når mycket snabbt min inkompetensnivå när det gäller att hålla på med bilar. Men det ska göras. I övrigt så får jag hjälp av andra. Ja. Den här bilen som heter Julia... Efter den kvinna som sålde den, Julia Holmqvist. Storyn är följande. Jag var i London och en god vän på Expressen, Ulf Källström, ringde och så sa han: du samlar på Jaguar? Nej, sa jag. Jag har två, men jag samlar absolut inte på Jaguar. Men min frus moster, Julia Holmqvist, har en Mark 2 som hon ska sälja. Är du intresserad, så? Då tänkte jag, Mark 2 är ju den modell näst efter E-Typen jag tycker är vackrast. Så jag sa, ja, när vi kommer hem kan jag, vi hörs då. Och då gjorde vi så att vi tog kontakt. Jag tillsammans med Hans Edelin, vars far hade haft en sån här bil när han var ung. Då menar jag att när Hans var ung. Och han visste lite om de här bilarna. Så jag tänkte, han kan väl följa med och titta. Så han och Ulf och jag åkte upp till Uppsala där Julia Holmqvist höll till. Hon var anställd vid universitetet. Och den här bilen hade hon köpt 1963. Man skulle veta att det var en spröd dam, kanske 1,65 lång. Och hon hade då gått in bland alla försäljarna på, jag tror det hette Berggrens då, och sagt, jag vill köpa en Jaguar med största motorn. Och det är klart att det hände väl inte varje dag i alla fall. Att en dam, hon var 84 när jag köpte den här. Då måste jag ha varit mitt i livet. Men hon köpte den här 3,8 liters motorn, 63 års modell.
körde den på sommaren enligt egen uppgift huvudsakligen till Haparanda, men även till Tyskland, men inte på vintern. Och hade garage, varmgarage för den där den stod. Och när vi skulle prata om att eventuellt sälja bilen så berättade hon att ingen hade suttit bak. Men där du sitter hade det varit passagerare. Hon var ungkarsflicka och jag tänkte, ja. Men jag tittade på henne på fel sätt, så jag sa ingenting. Men när hon sa det att det hade suttit folk och åkte. Jaha, så det har inte saknats anbud. Jag skulle inte tro att det var brist på friare. Men hennes sparsmakade läggning gjorde att hon tyckte nog att det gick bra ändå. Ja. Och så var det en sak till. Hon skulle ha kontant betalt. Och summan var förmodligen det hon gav när hon köpte den här. Och jag sa, vill du inte ha på bankgiro? Nej, hon skulle ha ett kuvert. Så det fick hon. Och hon var som sagt var 84 år då. Och hon berättade om bilen och hur bra hon hade trivts med den. Och tillägget var magnifikt. De flyttar sig när man kommer i den här. Med tanke på hur kopplingen mådde, jag bytte den snabbt. Kan jag förstå att de gjorde det, men jag säger inte varför. Nej. Men det kan jag förstå. I alla fall när vi hade gjort det. Så alla som känner till Uppsala vet att man vet några saker. Det är universitetet från 1477. Man vet att Pelle Svanslös är därifrån. Och man vet att det finns ett Ovandals konditori. Som startades av Erik Ovandal, pekoralens fader. Så jag sa, kan jag få bjuda på lite kaffe nu? När vi har gjort upp affären. Är det inte brukligt att säljaren består den kostnaden, sa hon. Jo, sa jag, men det faktum att jag är man kanske kan få ta över handen. Må så vara, sa hon. Och så gick vi på Ovandals och drack kaffe och beseglade affären. Och då såg jag inte henne mer, tyvärr, därför att jag hade tänkt åka upp och låta henne åka i bilen något år senare. Men då hade en sjukdom tagit över, så hon kunde inte det. Men där slutade det hela och bilen heter alltså Julia, efter Julia Holmqvist som var dess första ägare och hade kört 11 000 mil och nu har den väl gått 12 tror jag. Fantastiskt fin bil. Ja, den här bilen har varit med i Kanal 5 hade testade bilar och var ute här länge sedan, det är 15 år sedan säkert. Och då körde killen som ledde programmet, han hette Joppe tror jag. Och då sa han, det här är en jäkla bra bil därför att den är inte, ingen har meckat med den, det är originalbil. Och jag har ju lärt mig genom klubben att det finns två grupper. Antingen ska en bil vara renoverad så att man inte kan ta i den för då går den sönder. Eller så ska den vara fullständigt orörd så att nästa ägare kan ge sig på den. Och han tillhörde tydligen de som hyllade originaliteten i bilen, alltså det ursprungliga. Och ja, jag tycker om den. Det doftar gott. Den är härlig och vacker. Och när jag köpte den så sa jag till Elisa att ingen har suttit bak. Vi måste bli de första. Det hade det säkert gjort, men inte enligt förra ägaren. Så vi hämtade en drink var och fällde ner de här... Mm. Vad heter det? Picknickboden eller vad man ska säga. Just det. Och så sa vi, välkommen till familjen Julia. Så var bilen invigd. Ja, så dess har jag då kört till och från med den och några vill att köpa den. Och jag har sagt att vi återkommer i ärendet. Men jag tackar så mycket för att du delade med dig av Julia och Lillmor där. Tack så mycket. Tack. Det var bara ett nöje. Nu har vi kommit in till biblioteket. Eller vad det är. Den kvarlitteraturen. För att du sa att du gillar inte, du mekar inte själv, du Nej. Gillar bilarna och så. Mm. Men du gillar att läsa om dem. Ja då. Så här har vi så här, väldigt mycket jaguarlitteratur. Jag vill förtydliga, jag kan ingenting om att meka. Jag har inte rätt intresse för att lära mig, så att det är därför. Men jag är mycket tacksam att andra kan det där bra. Här finns, jag vet inte, kan det vara 150 böcker kanske. Lite av varje från tidig litteratur där uppe. Originalböcker. Det spelar inte så stor roll för mig. Men de som är riktiga nördar tycker att det är viktigt. Och hela vägen lite om originalmodeller. Jag har böcker och video som det var i början innan man började med DVD.
Och det är rätt roligt att läsa, för att det finns lite av varje, lite oväntade saker, berättelser som inte man kan tro kanske skulle ha, ja, ni vet hur det är. Gick det till så? Ja, det visste jag inte. Det var intressant. Och här finns rätt mycket, inte allt, men rätt mycket av kunskap om jaguar. Om allt från William Lyons till hur bilarna kom till och hur de ser ut idag. Och man, sådana här saker som lite ja. Originalböcker om det. Det här verkar intressant. I Australien. Ja, ja, det är en udda sak. Ja. Och det är en sån där som samlar säkert vill ha. Varsågod, titta. De gamla XK-bilarna i Australien, vad kul. Mm. Sen ska vi se om jag hittar den. Jag kan göra en paus kanske kort. Jag ska ta fram en annan bok. Ja, precis. Ska jag tillbaka till. Se vad den är. Där. Jag hittade en väldigt kul, vacker bok. Jag undrar om den ligger där. Det gör den nog inte eftersom jag tror det. Har du den? Vad kul. Mm. Ja, visst. Ja, jag samlade på mig grejer ett tag så att därför finns det ju. Här är den jag tänkte på. Jag var i London för, om det står bredvid, det är roligare med två på bilden. Jag var i, du kan öppna den. Jag var i London för, det är 30 år sedan nu. Då hittade jag en vacker bok i läder. Och du kan bläddra. Under tiden ska jag tala om att det var bara en tillfällighet att jag såg den där. Så jag tänkte den ska jag köpa. Den kostade då tror jag 200 pund. Och jag har verkat. Ja, det är han. Ja, det ser ut som det han gjort i alla fall. En E-Type serie 3. Den här serie 1. Nu ser man med skuggorna. Mm. Och har vi XJ13. Fantastiskt trevlig. Mm. Ja, det är en pärla. Och här har vi en personlig favorit. Mm. Dame the Dart. Det märks att man inte har kollat i boken, för man kan knappt böja upp den. Det är tanken. Jag har tittat mycket försiktigt. Därför att man, som du säger, man bryter ju sönder dem om man. Ja. Till skillnad från de här andra, så det där är en speciell bok. Den här finns inte att köpa. De andra här är ju lite, det är lite olika typer. Men jag försökte hitta sånt som berättar om hur kom bilmodellen till och lite grann sånt kring Jaguar. Mera än, jag har ju såna här också, men ja. Jag är för okunnig för att kunna utnyttja det där. SS-hundarna. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Och de här filmerna borde vara kul att se. Ja. Och Jaguar Le Mans. Ja, ja, det är ju det. Faktiskt. Såna här. Jag har, jag vet inte var den är nu. Men Jaguar in Coventry. Och det finns en om en man som tävlare. Som jag är. Kanske kan hitta. Jag tror kameran ser bättre än vi i mörkret. Ja, som ungdom. Ja, just det. Du är ju från Jaguar Jugend, så det. XJ40? Ja, inte det. Utan det är en. Det är en. Inte den heller. Annars är. Den är en bra. Han är en bra författare. Mm. Det är. Mm. Där ser man. Jag flyttar. Det här är en bok som är rolig. Moss. Mm. Om hans erfarenheter där. Kring Jaguar. Det är den typen jag menar med lite roliga personskildringar. Ja. Han är ju fantastiskt. De intervjuerna man såg med honom. Ja. I senare tiden på livet. Det här är en sån där annan, lite annorlunda. Mm.
Och fransk choklad. Mm. Då har vi från klassiken Sports Car. Ja, just det. Här skulle man kunna läsa ett helt år. Ja, ja. Det finns ett knep med böcker. Man ska inte låna dem och man ska inte låna ut dem. Nej, precis. För då har man ett bra bibliotek om man inte lånar ut dem. Tack så mycket för att du tittade. Så gärna, det var bara ett nöje att ni ville titta. Ja. Det finns mer, men det kan vi återkomma till. Absolut.